Tjenare, här är Stormackan och jag och ska visa lite vätskesystem som ni ska använda under era Vasaloppsveckor. Vasaloppet, Tjejvasan, Halvvasan, vad ni nu ska göra. Här kommer vi presentera lite grann om vad som finns på marknaden och vad vi rekommenderar helt enkelt. För den vanliga motionären som inte har någon tidspress på Vasaloppet, det finns ju rätt många sådana. Så är det ju lite enkelt att kunna, då kan man stanna och ta det lugnt och dricka ordentligt. Och vi jobbar med ett termobält kallar vi det här. Av många används som träning när man är ute och tränar. Men det här är en vätskebehållare som sitter inne i ett bälte som rymmer 0,9 liter. Med skruvkork, så här får man ju stanna, skruva av korken och dricka direkt ur den här flaskan. Det här är absolut något vi rekommenderar för er som är motionärer och har tid att stanna. Ni får i mycket vätska, det räcker länge och det håller sig varmt. Här har du även packning då. Ja, precis. Här har vi även en ficka. Här så man kan lägga i någon handske, några vallaburkar, någon vallakloss. Energi, extra gäller eller kakor eller vad det nu är man vill ha. Men som sagt, en väldigt bra produkt för er motionärer som har tid att stanna. Då är den här jättebra. Det finns enklare varianter av det också som inte är med vätska i. Men här får man ha egen flaska och det är klart det är svårt att hålla det så det inte fryser. Men det finns ju mindre sådana här varianter då. Sen Mackan, har ju du lite annat som du på din sida där. Vi som har lite mer bråttom i spåret då, där vi undviker att stanna. Så har vi då ett vätskesystem med slang då som är isolerad. Här får du i ungefär en liter i vätska. Du har även med dig lite packningsmöjligheter då. Om det nu är en vallakloss eller energi på den biten. Här har du en slang som du då fäster antingen att den går över axeln eller att den går runt magen. Viktigt att tänka på att är det väldigt kallt ute så försök att få slangen in under jackan eller din tröja. För att det är inte många slangar som klarar av allt för kallt så som det var då förra Vasaloppshelgen eller veckan. Ja, som sagt, det här är ju en träningssak just att få den till munnen då, den här slangen. Så att planera din åkning när du väl använder den här då, det är ju lite lätt nerför. Och det är som sagt en träningssak att hålla på med det här. Finns även en ryggsäck då, där man få med sig en isolerad slang på många modeller som vi säljer då. Hur tycker du Mackan där med, du använder ju de här produkterna lite grann och du rekommenderar ju det här. Tycker du med ryggsäcken eller med midjan där, har du någon tanke där? Ja, midjeväskan eller så då, det tycker jag att funkar jättebra. Som sagt, isolerad slangen, håll den skyddad om det är kallt. Försök att få den ganska tajt runt magen så den inte släpper. Så den blir hängande som en... Nej. Få till snörningen runt midjan i alla fall. Sen funkar den jättebra. För det är lätt att snurra på den runt midjan och få i sig energi då om man har med sig det. Det här är ju jättebra produkter alltså, som sitter väldigt bra på kroppen. Och det här är ju absolut något vi rekommenderar. Så är det ju de här produkterna med slangar och med rygga. En rygga kan man ju använda till annat. Man kan ju springa med den också. Behöver inte bara åka skidor med den utan... Där har man ju två produkter som är riktigt, riktigt bra. Och det finns ju olika märken givetvis. Men det här rekommenderar vi ju verkligen. Att man ska ha något sånt här system. Framförallt om man har lite mer bråttom. Då behöver man ha något som man kan dricka i fart. Viktigt är väl att säga det här, att här dricker man ju inte i mängden när man väl tar till sig vätska. Då, utan sippa så mycket och fyll på lagom liksom. Och det är ju lite grann med lagom det här, det är ju alltså i kontrollerna, börja drick tidigt, alltså efter 5 kilometer redan så börja sätta igång och drick, men drick då inte för mycket utan drick ofta och lite istället för att liksom inte det ska sättas i magen och lite sånt där då. Och sen har vi ju en rekommendation till då som är ett flaskbälte istället som man kan ha på ryggen, vilket också är en snabb lösning. Där kan man också byta ut flaskor om man nu åker in med någon som ni har egna vätskestationer eller vad ni har då, alltså man kan byta flaska. Men den är termobaserad den här flaskan så att den håller sig och den fryser inte. Den är väldigt lätt att plocka på ryggen för den ligger lite snett så man kan få upp den snabbt och dricka och tillbaka med den då.
Ja, är också ett smidigt system. Vi rekommenderar den här också. Det ligger ju lite åt det här hållet med slangarna. Mm. Snabb hantering, man behöver inte stanna och dricka. Utan har man lite mer bråttom så är det någonting sånt här man använder. Absolut. Eller med slang då. Ja, en träningssak på rubbet egentligen. Ja. Just för att det krävs ju lite smidighet och balans och den biten. Ja, och veta hur man ska använda det är ju nummer ett. Så att... Nej, men en liten sammanfattning på det här då, vad vi rekommenderar. Till motionären här så har vi en termobälte som man får stanna och dricka. Jättebra för den som inte har så bråttom i spåret och man har lite ficka man kan fylla med lite grejer då. Den rekommenderar vi varmt för motionären. Och den frekventa åkaren eller den aktiva åkaren då. Ett midjebälte. Just för att... inte förlora sina minuter och sekunder. Nej, helt enkelt. Utan snabbt dricka. Snabbt och det dricka. Finns ju då både i, som ryggsäck och midjeväska. Ja. Eller då flaskbälte. Ja. Nej, men då Mackan, då ska vi lycka till på Vasaloppsveckan. Kör hårt.